Koka kaffe, vispa grädde. Hotshot. Ja, nu kör vi! Swedbank bjuder in privat. Här är mutor vardagsmat. Skit i din debattduell. Vi tar en runda både kiosk med Almedalen. Vin och sprit avbjudning här i en fucking djuraffär. Talmannen har goa piller och inte bjuder in med sitt barn i hiller. Säga dig att mitt gymmihjärta klappar ju egentligen för sossarna. Om ni bara hade kunnat tala klarspråk om muslimerna och bögarna och judarna. Jag håller med dig, men du vet hur det är. Det är det här tjafset med mänskliga rättigheter. Ja. Hörrni, jag måste nog tacka för mig nu. Käften, Johan. Ge maggan en cig och drick med sprit! Ja!